Det går svindlande fort nu. Vi rustar oss för att möta omställningen. Disruptor, be disrupted. Du har hört det där ganska många gånger nu, eller hur? Jag får ofta frågan, apropå det här med förändring och förändringshastighet. Vad ska vi ge våra barn för råd? Hur ska vi egentligen kunna hjälpa nästa generation? Och då brukar jag svara att om du tror på allt det här med ökad förändringshastighet, ny teknologi, nya affärsmodeller, då förstår du också att erfarenhet kanske inte alls är svaret på frågorna. Så att du ska nog inte ge dina barn så mycket råd, utan inse att deras lösningar kanske är framtiden snarare än våra gamla lösningar. Jag heter Stefan Hyttfors, jag kommer till Kompetensforum Östfold. Vackra Moss den 24 maj, då hoppas jag att vi ses. Hej!